Alltså vilken konsistens. Är det lite musiken? Ja. Det ska vara så vansinnigt gott så folk trillar av stolarna. Men gud. Är den här 40%? Nej. Nej men det här är jättegott. Ja. Jag måste nog ta lite vatten in. Ja, jag kan ta lite. Vad håller de på med där, Town Under? Vad massivt. God morgon. Det är den 2 december. Och vi tänkte öppna lucka 2 i våran julkalender. Välkommen. Så ska vi se. Det är lite svårt att läsa på den här. Jag vet inte om silver på silver var det bästa. Det började ju inte så bra för den här kalendern från Danmark. Här är 2:an i alla fall. Så får vi se om det är något bättre i 2:an. Är det bra med dig idag, Patrik? Ja, det är jättebra. Ja. Se fram emot en ny dag med nya provningar. Nya provningar? Prövningar? Inte prövningar, provningar. Ja, det är 2 stycken. Ja. Det är generöst i alla fall att vi får varsin. Jaha, men det nu, det här ser ju lovande ut. Vad är det här för någonting? Är den hård? Ja, det här är en hård de har slagit. Det här ska ju vara liksom en fin karameller alltså. Ja. Den första var ju verkligen en besvikelse. Ja. Den smakar ju som vilken, den var ju okej, men den, är ju, den smakar ju som vilken cola som helst. Men det här är liksom någon plutt. Ja. Men det är lakritspulver. Mm. Och det är mint. Ja, är det mint? Ja. Det är en svag ton av mint i dem. Det är som en hård kola. Nej men gud! Mm, vilken god smak! Va? Det är som en hård kola. Mjuk fast hård kola. Det är svårt att förklara. Ja. Det här har de ju kokat en karamell som de inte har tagit till det här hårdaste stadiet. Alltså hårdast, det är ju temperaturen man går efter. Så att den är precis inte hård, men väldigt, väldigt seg. Jag har en mintlakris. Jag hade önskat lite mera smak, men gud vad överraskad jag blev. Vad roligt! Det tar en stund innan smaken kommer. Du känner den här tydliga mintsmaken nu, va? Ja. Kul! Den var bra! Stort steg upp. Ja, verkligen. Mycket bra. Hoppas att resten är lika goda. Ja. Det här är ju någonting... Alltså kan man snälla kommentera. Är det en smak som vi skulle kunna ta fram? Mint och lakris. Ja. Är det gott? Mm. Är det en grej i Danmark? Ja. Det var väldigt intressant. Ja. Ja. Ska vi skölja ner det här med en liten dricka kanske? Ja. Vi har Stockholms julmust med apelsin och vanilj. Är det inte årets smak? Apelsin, ja. Apelsin. Ja. På, vad är det, apotekarnes? Ja. Apotekarnes. Den har vi ju testat. Vad tyckte vi om den? Ja, det var väl sådär. Ja, alltså den var ganska okej. Okay, men originalet är ju bäst naturligtvis. Ja. Visste du att all julmust kommer från samma grund? Nej. Jo, därför att det är en sirap som man använder, precis som Coca-Cola, så är det som en sirap som man använder. Och den är patenterad. Så det blir ju grova böter och så vidare för den som försöker att kopiera det här. Så man måste ju köpa den här grunden. Okay. Alla måste köpa samma grund för att kunna göra julmust. Ja. Men sen får man då givetvis göra sin egen twist på det, men det är en ganska kul sån där anekdot som kanske inte så många vet om. Ska jag börja? Ja, börja du.
väldigt skummig. Var den? Stockholms Brewing och Company. Alltså, den är ganska fräsch. Ja. Men smakar den så mycket julmust? Nej. Nej, det gör den inte. Då smakar den inte julmust som julmust skulle smaka. Nej. Men det är en ganska fräsch dricka. Och jag blir väldigt så här, då det står så här vanilj och grejer. Mm. Alltså då känner jag direkt att nej, den där kommer jag inte ens att köpa. Mm. Men det här måste jag säga, den här var faktiskt ganska bra ändå. Alltså den har en ganska hög smak, men den är ganska tunn. Den försvinner väldigt fort och den blir väldigt så här intetsägare ganska direkt. Alltså då det är vanilj, då är ju risken att det är otroligt sött. Och det är det som inte jag gillar, men det är inte den här. Den här är fräsch. Ja. Men jag gissar ju att den här var ganska dyr. Ja. Så att det är ju inte värt priset i så fall. Nej, det är det inte. Nej, jag kommer inte ihåg vad den kostade. Men ja, en snabb googling så lär man säkert upptäcka att den är ganska dyr. Ja. Ja, så det är ju liksom vanlig julmust godare. Men det är absolut en rolig dryck. Mm. Och är man väldigt duktig på att passa ihop dryck med mat så kan ju det här vara en idé. Oh ja, ja, visst. Ja, den var ju väl genomförd. Den var bra gjord. Ja, det var den. Ja, kul. Då ska vi köra på nästa. Ja, ska vi gå på den där. Ja, nu har vi så här japanska grejer här igen. Och det här ska då vara... Var det där? Det är nog chips med nummer 18 på. Nummer 18. Spicy yuzu flavored chips. Spicy yuzu flavor. Det är alltså... yuzu är ju citrus. Mm. En japansk citrus. Spicy citrus. Ja, och så ska den då vara lite hot. Eller kryddig i alla fall. Kryddig gör det, ja precis. Åh, jag har ju så svårt att öppna grejer. Det är såna här tunna. Mm. Ja, men varför inte? Juice och liksom, det är ju mycket som är vinäger, vinägerchips och det är ju sour cream och onion som är lite mycket syra och sånt där i. Ja, får testa. Vi vet inte riktigt vad kryddorna skulle bestå av, men... De här var goda! Men gud! Och de är lite heta. Lite spicigare. Det kommer efteråt. Och väldigt mild juice och smak. Ja, men man känner den. Ja. Absolut. Men gud, de här var ju goda. Jag trodde jag aldrig att jag skulle tycka. De var väldigt fräsch. Ja. Mm. Det var ett trevligt snack. Ja. Bra jobbat. Mm. Nu ska vi se om vi tycker lika bra om den här. Alltså, vad är detta? Patrik. Ja. Det står att det är toothbrush candy. Det är alltså något godis på som är som tandkräm. Undrar om man måste ha en tandborste också. Ja. Har vi något nummer att läsa? Nej, ingen nummer på det här. Nej, men då öppnar vi den bara och ser då vad det kan vara här. Om det är tandkräm som smakar godis eller det är godis som smakar tandkräm. Nej, men det är ju någon tandborste i. Här var det. Nej, va? Godistandborste. Vad är detta? Och här är det någon paste också. Ja, men det är en tandkräm. Det är väl... Jaha, okej, jag förstår. Så här. Det här ska man då alltså lägga en karamell i. Precis, den där. Och sen ska man då ha den här pastan, vad det nu kan vara, på. Okej. Men ska du vara kaninen här då? Du finns ju bara en, så att du gillar ju godis lite mer än mig, så du kan testa det. Alltså. Ja, det här är Japan i ett nötskal. Och vad ska det vara för smak då? Kanske citron, det är en citron där på. Så, tandborste. Gud. Så, ska vi se om vi får upp så här då. Okej, då ska vi se. Alltså. Ja, det var en jättebubbla. Ja,
Okej. Ja, du kanske ska smaka och se vad den smakar. Den smakar citron. Gör den det? Mm. Det smakar. Ja, fräsch citron. Fräsch citronkarra. Men ja. Konceptet var ju... Ja, det kanske finns barn som tycker att det här är roligt. För oss vuxna kanske inte jättemycket. Ja, nej, det där tror jag att vi kanske skriver. Men det var väldigt kul. Det var ju väldigt otroligt så här, välgjort då och sådär. Men snälla någon, alltså. Det kanske är, man måste tänka lite på miljön och sådär, tänker jag. Det var min första tanke. Ja, ja. Här har vi KitKat. Sweet potato. Söt potatis. Det är ju faktiskt någonting som man använder sig väldigt mycket av i japansk matlagning. Och de är ju inte riktigt de samma som de som vi tänker på, utan de är ju lila och lite mera matiga och kanske inte fullt lika söta. En väldigt trevlig sötpotatis. Man brukar också färga. Ja. De kan vara väldigt lila, så man kan använda dem till att färga andra saker och sånt där med. Och sen har vi en KitKat här. Jag vet inte om det är en original eller vad den är, men så himla fin KitKat. Mm. Ska du öppna den så öppnar jag den här sweet potato. Se om den är lila. Jag kanske har helt fel. Den där var inte var original, den är vit choklad. Det är också. Ja, du får ta en. Vi testar den här först. Ja. Den smakar bara vanlig vit choklad. Undrar om det var något speciellt med de här eller? Vi testar den här andra också. Jo, det är ju skillnad, det är skillnad på dem. Den här smakar lite jordgubb. Får du jordgubb? Det är lite vanilj. Jo, vanilj är ju för det är vit choklad. Men de här, det är något fruktigt i de här. Den har lite mer parfymerad smak. Det är nog bärigt i den. Den andra var lite mer lite jämnsöt sådär. Ja. Ja, men de här är ganska goda. Ja. Ja, men det var vad vi hade idag. Och så hoppas jag att vi ses imorgon för mer roliga grejer att testa. Ja. Hej då. Hej då.